Du kan säkert veta varför. Det är nämligen så att Felix har utmärkt sig för att vara en duktig skytt. Och varje år så utdelas ett skyttediplom eller en skyttesköld till ungdomar som har gjort en god insats för att under läsåret ha främjat skytteverksamheten vid sin skola. Och så här ser det ut. Jag tänker inte skicka runt den så att alla får titta på den. Ni får gå till TV5